Melinda Jakobs sorgliga beslut efter bara ett år ihop, nu träder hon fram. Melinda Jakobs besked skakade om, och nu kommer hon med en ny känslosam uppdatering. Melinda Jakobs, 40, är kvinnan som tycks klara av allt. Samtidigt som hon har totalt 6 barn under sitt tak och en giggande make jobbar hon också själv hårt. Ja, ibland är det svårt att förstå hur Melinda lyckas med livspusslet. Men det gör hon i alla fall, samtidigt som hon faktiskt vet när hon måste bromsa. Så var fallet för ett tag sedan då Melinda kom med ett besked som lämnade många i sorg. Och nu kommer hon med en ny uppdatering. Melinda Jakobs sorgliga besked. Melinda och Martin E-Type Eriksson, 58, har varit gifta i runt 8 månader och sedan dess har de inte legat på latsidan. Nej, Martin har jobbat med sin musik och öppnat restaurang och Melinda har också jobbat hårt, men exakt med vad har varit lite hemligt. Det vi vet är i alla fall att Melinda i höstas tog ett för omvärlden tråkigt beslut när det kom till sin karriär. Hon lade ner podcasten Familjärt efter bara ett år ihop med podcastens andra 2 profiler John och Johan Valencia. Här djupdykte vännerna i allt som har med familj att göra. Men efter 46 avsnitt var allt plötsligt över. Melinda uteslöt dock inte en comeback i någon form. Vem vet vad som händer i framtiden, kanske kommer Familjärt tillbaka, men i ny skepnad, skrev hon på Instagram i samband med beskedet. Och nu är faktiskt trion igång igen. Det meddelade vännerna i februari, men det råder stort hemlighetsmakeri kring vad. Nya uppdateringen kring Melinda. Det vännerna sagt är att de ska lansera produkter av något slag som ska vara veganska och tillverkade i Sverige, och nu får vi ännu ett kryptiskt besked. Annons. Det är eventföretaget Ervik Communication som kan berätta om ett projekt med Melinda, John och Johan har i pipen, men även om trion här träder fram med nya information råder fortfarande stort hemlighetsmakeri. Vi kan inte säga så mycket just nu. Mer än att det är ett växande hjärtaprojekt och inkluderar att Miss Melinda J är pappa-pappa-dotter och kommer ske i juni på ett hotell Haymarket Stockholm. Melinda, Johan och John Valencia kommer vara först med att säga vad detta handlar om. Men ni kommer älska det. Växande hjärta, växande hjärta, växande hjärta. Vi väntar med spänning på att få veta mer.